Ja, vi har ju de senaste åren då pratat om våra vänorter och gjort en hel del program. Och nu har det också uppmärksammats i Bryssel att Kristinehamn är duktiga att jobba med våra vänorter. Och det har ju då varit framförallt det som skedde 98 när vi hade vänortsdagarna. Och Tommy Ternemar, Kristinehamns kommun, har fått utmärkelse från Bryssel. Berätta vad det är. Ja, vi har alltså fått en utmärkelse från EU-kommissionen, generaldirektoratet för kultur och utbildning som det heter. Och de har utsett oss till något som kallas för gyllene stjärnor. Och det är ett pris och en utmärkelse som ska delas ut den 3 december i Spanien i staden Bilbao. Och där ska Göte och jag få åka dit ner och ta emot denna utmärkelse. Mm. För Göte Magnusson, det var ni och i Folkuniversitetet och i den projektledarutbildning som pågick då, 98, som fick uppdraget att göra det här arrangemanget? Ja, vi fick uppdraget av kommunen att i projektledarutbildningen vara arrangörer för vänortsdagarna den 6-10 maj 1998. Och den projektledarutbildningen som då benämndes Inter var det som var huvudman för att genomföra det här arrangemanget. Och i den vevan så sökte ni också pengar från EU till just de här vänortsdagarna. I utbildningen så ingick det också EU-kunskap och däribland vara aktiv. Och vi gjorde då tillsammans med Kristinehamns kommun en ansökan om bidrag till hela aktiviteten. Och bidraget bestod i då att vi fick pengar som täckte reskostnader för vänorterna att ta sig hit. Mm. Innan vi pratar mer om vad som gjordes då, Tommy, tala om vilka våra vänorter är nu utan att behöva vända dig om och titta på skylten. Okej, det är Rautavaara, det är Senjenjoki, det är Farsund och det är Skagen och Senjenjoki i Finland. Ja, Senjenjoki, så 11 var det sista då? Ja, just det. Okej, 11 också, ja. 11 i ett land som inte har hört till EU och det är ju samma med Farsund. Har det någon betydelse i sammanhanget att man jobbar med vänorter som ligger utanför? Det hade ingen betydelse så tillvida att vi fick gärna ha med dem, men vi fick aldrig några pengar från EU till de länderna som icke var EU-länder. Utan bidraget gällde enbart de länder som låg inom EU. Och som sagt, ni besökte ju alla de här. Vi vet ju det, för vi hade kameran medskickade eller var på plats själva. Och har du någon favorit bland de här? Ja, man kan väl säga så här att vi upplevde väl ett mottagande på lite annorlunda sätt i de olika kommunerna. Och det man kan kanske minnas som den största upplevelsen, det var Seinijokis mottagande av våra kursdeltagare när de kom dit. För det var någonting helt fantastiskt. Det var ett väldigt uppställande från kommunen, Seinijoki, när vi kom dit. Och vår resa, den byggde ju på att informera om de här dagarna innan själva aktiviteten genomfördes. Mm. Tommy, har du någon favorit bland våra vänorter? Ja, det är min favorit. Om man nu måste ha det så är det nog ändå Skagen för min del. Men det är väl så att man passar oftast på att åka dit också när det är väder som tilltalar, så att säga. Men det är ju unikt, inte minst med sin konstsamling och alla de sakerna som de har. Och det är den som ligger närmast på sitt sätt och lättast att komma till. Ja, det är ju så. Det är på det sättet. Vänorterna, hur viktigt är det att vi vårdar dem? Ja, det är ju viktigt för att det ökar ju förståelse mellan folkslagarna givetvis, även om vi tycker att vi i Norden inte har de bekymmerna. Men det är väl ändå så att de andra nordiska vänorterna sätter ännu större betydelse av det här än vad vi gör. Och det är ju givetvis utifrån deras krigsupplevelser och efter krigsslutena där man då byggde upp det här med vänorter och man skulle hjälpa varandra och öka förståelsen mellan folkslagen. Är det lagom det vi har i Kristinehamn med att ha det här antalet vänorter vi har, eller borde vi se oss om efter fler? Ja, för vår del så skulle det nog inte skada om vi sträckte oss utanför Norden och har någon vänort ute i Europa. Det skulle nog inte alls vara fel faktiskt, det tycker jag. Göte, om vi går till vänner lite till just vänortsdagarna då. För du måste ha fått någon reaktion efteråt också från de här orterna som var med. Ja, det har vi fått. Vi har fått väldigt positiva reaktioner och jag kan väl också nämna det att den här utmärkelsen bygger också väldigt mycket på den utvärdering som gjordes ifrån respektive vänort. Där utvärderingen skickades direkt ner till Bryssel. Och man kan väl säga att reaktioner sen efteråt, vi har haft vänortsspelen i år 99.
där fyra utav vänorterna var här och hälsade på med 350 ungdomar, och det pratades även det, vid det tillfället om den tidigare vänortsdagarna. Vi har också haft kontakter, till exempel då så har Rautavaara varit här och spelat fotboll. Vi har också haft kontakter mellan Rautavaara och en av kursdeltagarna, där kursdeltagarna har varit där och haft målarkurser i Rautavaara. Så det har knytits lite kontakter. Mm. Ja, så där kommer det att fortgå. Och det är väl lite roligt, Kristinehamns kommun får lite positivt, för det är ju tyvärr lite klagan med dåligt med pengar annars. Ja visst, och det är väl ändå så att det här projektet då som Folkuniversitetet genomförde då med kommunens stöd och hjälp, så var det ju då EU-pengar som bidrog till detta, och nu har vi även blivit placerade på den här kartan, och det är väl skojigt att Kristinehamn uppmärksammas faktiskt ända in i kommissionen i Bryssel. Och ni kommer att åka till Bilbao och ta emot det här? Ja, det är tanken så, ja. Och kommun då med att skicka er? Ja, nu är det så också att det ingår ju faktiskt i priset att de står för alla kostnader, resa och uppehälle, så kommunen behöver inte betala en enda krona för detta. Nej, då låter det som vi skulle kunna ha råd med det. Och då får ni ha så trevligt, så får vi se om ni kanske har möjlighet att kunna rapportera någonting från Bilbao när ni kommer dit den 3 december. Det ska vi göra. Det ska vi göra. Lycka till. Tack för det.